Idag då ska vi resa norrut för att träffa en riktig superstjärna, både på scen och vid sjökanten. Idolvinnaren Chris Clefford har bjudit in oss till hans hemmavatten. Han har tagit upp fisket igen ifrån sin barndom och började fiska för ungefär 1 år sedan. Vi kommer fiska, jaga PB:n, få se hur Chris bor, sjunga lite. Åker du ut och fiska? Och dessutom så ska Chris bjuda på en av hans favoritmåltider, lagat av han själv. Det här kommer bli ett unikt fiskeäventyr, men innan vi börjar fiska ska vi läsa era kommentarer. Fisherman, han kommenterar: vad är er första fisk? Och min första fisk, det var en liten fin mört jag fick på ett bambuspö från Ikea. Det var tidigare. Kross Axel, han kommenterar falukorv. Ja, då vet vi det. Andreas, han skulle vilja ha en hälsning till sin son Fredrik och hans kusin Ted som fiskar massa nu på sommarlovet. Så hej, här kommer en hälsning från Team Galant. Men nu är det dags att fixa lite nya PB:n. Vi har tagit oss uppåt landet och väntar just nu på någon som kanske är sådär lite duktig på att sjunga. Kanske lite bättre än mig, men det är nog Max där. Ja! Tjena! Hur är läget? Ja, det är bra. Jag hörde att du gav oss en utmaning att vi ska hjälpa dig att fånga en ny PB-gös. Ja, tack. Jag har inte fått någon stor gös någonsin. Alltså, den största gös jag har fått är ju knappt 2 kilo. Så PB är knappt 2 kilo. Ja. 2 kilo, det är ju en fin gös. Det är ju inte världens största, men det är inte bara att hämta en 2 kilos gös. Och särskilt inte så här på högsommaren. Utan det kan vara lite svårt fiske för det är väldigt varmt i luften. Gösen kan gå ner och ställa sig lite på djupet. Men man måste försöka, och jag tror ändå om vi bara nöter på så har vi nog ändå en stor och rimlig chans att fånga nytt PB till dig. Det låter bra tycker jag. Men har du fiskat mycket? Är det gös, är det största? Alltså så här, jag fiskade mycket som barn och sen så la jag av för att karriären kom i vägen. Och nu det här året så har jag tagit upp fisket för att jag ska må lite bättre i själen. Och eftersom att det är en gössjö jag bor vid och jag älskar att äta gös, så tycker jag att det är kul att fiska gös. Jag vill kunna ha ett bestämt PB som jag kan dra till någon och säga: mitt PB är ju, du vet, så här mycket. Och då kom det till oss. Och då kommer jag till det. Ja, det gjorde du nog fel i, men... men vi är ju de bästa. Och det är jag jobbar bara med dem bästa. Och vi jobbar med dem som är bäst på att sjunga. Exakt. Så om vi inte får något görs för att sjunga upp en. Får jag ett riktigt bra PB-gös, då sjunger jag någonting för er i båten. Då har vi ett mål idag. Alltså vi måste höra Chris sjunga i min Alumacraft-båt. Det vore ju episkt liksom. Privatshow där ute på sjön. Så ett PB, vi måste fixa det, Tobbe. Det måste vi. Vi har ju aldrig varit i just det här vattnet och fiskat innan. Och när man kommer till ett helt nytt vatten då gäller det ju att hitta bra ställen att fiska på. Så vi börjar med att köra runt lite med ekolodet här. Kolla lite, logga lite, hitta kanske några bra djupkanter, betesfisk, stenstrukturer. Så vi ska fiska på sen. Vad brukar du ha för båt? Har du ekolod och sånt här? Eller hur kör du liksom? Ibland när jag orkar så tar jag stora båten och den ligger ju precis där borta. Och då har jag ekolod, men annars så sitter jag i en liten eka liksom bara, och inget ekolod eller någonting utan bara gammal hederlig känsla att gå på liksom. Jag har hittat ganska mycket betesfiskar. Direkt när vi kommer ut och letar lite så är det stora moln med bytesfisk, alltså rejält. När du säger betesfisk, vad menar du? Alltså vad är det för fisk då? Är det små abborrar liksom, eller vad? I det här fallet nu så skulle jag tippa på att det är löja eller små mörtar. För de brukar så här klumpa ihop sig lite i frivattnet. Jag tror inte det är så mycket abborrar, men små vitfiskar. Och det är det som gös och abborre vill äta. Vi har hittat ett grund här som är nästan ute mitt på den här delen av sjön. Som är cirka 3 meter och sen så går det ner till typ 10 meter lite längre bort. Men det är mycket sten och struktur just på grundtoppen och där tycker jag att gösen brukar stå. Och nu när jag inte känner till så mycket av sjön så tycker jag det är bra att börja med en sån här Flatons Mini, för den brukar hugga både abborre, gädda och gösar i alla storlekar på.
Och när jag fiskar gös, särskilt när det är grumligt som det är den här sjön, så tycker jag om att köra med skrikiga färger som den här. Sen kanske vi får testa runt lite, men skrikiga färger brukar ju alltid leverera vid gösfiske. Det här är ju nästan lite abborrjigning, men en 10 grams jigskalle som är 3,0 tar jag bara och trä på den här jiggen. Nu blir det jättefult, men man kan göra om. Alltså jag har ju genuint inte en aning. Jag har alltid kört på känsla bara så här, och aldrig haft någon regel på hur man ska fiska. Så jag känner mig i trygga händer. Alltså vad av det, alltså du säger skrikiga färger. Nu vet jag att det är en ganska grumlig sjö. Och då får väl jag ta det jag har. Jag har liksom inte hunnit samla på mig så mycket bra grejer. Men det här är väl ganska skrikig. Först vill jag bara tillägga att vi i Team Galant har inte jättemycket regler. Vi har bara en regel, och det är att man får inte fika eller äta eller dricka någonting innan man har fångat en fisk. Och nummer 2, det är att den där var väldigt skrikig, så den tror jag fungerar perfekt. Sen har vi också så här flatnusminer om du vill ha det och testa runt lite. Men vill du ha det istället eller? Ja, men kan jag inte prova det? Det är ditt drag, eller hur? Jajamän! Fan vad häftigt! Ja. Det visste jag. Det hade du koll på. Det känns som att gå på en buffé. Ja, det var... Skrikig färg. Du kör med grön. Ska jag ta en gul då, eller? Ja, eller kör vad du vill. Eller vänta, fan, orange känns. Det är också skrikigt. Den här är skrikigt. Den här gillar jag. Nu kanske man ska göra så här. Så, där så brukar ett litet hack där. Du kan du! Jag är ju nörd och jag vet att många funkar så. Att när jag väl har hittat någonting som jag tycker om, då tittar jag upp typ allting så att jag ska kunna... Det har varit rätt okej. Skitbra, ja. Grymt! Jag har fiskat så här seriöst i 15 år och jag har 3 jiggskallar sämre än Chris som säger att han har fiskat seriöst nu i typ 1 år. Det är press under Team Galant-filmet, Tobbe. Jag skyddar dig för den. Då är vi redo då. Team Flatnose Mini blev vi helt enkelt. Jajamän. Det är det säkraste kortet att börja med. Jag är så redo. Jag vill börja fiska. Ska vi köra? Vi kör. Vi kör. Alltid gött att lägga första kastet. Förväntningarna är på topp liksom. Man bara väntar på att det ska suga till i grejerna. Jigga som vi gör nu, det är ju ganska simpelt. Man kastar ut, låter den sjunka ner. Och sen när liksom linan slakar ner, då lyfter man upp, rycker lite. Låter den sjunka ner igen, vevar lite, rycker lite. Låter den sjunka. Ja, man kommer in i det efter en stund. Det här är ju, alltså just med jiggandet, och det är här, därför jag vill ha hjälp. Jag är inte jättevan och jag känner inte med riktigt. Nu hade jag fan någonting. Du hade? Ja, jag missade. Men du gjorde ju rätt vid jiggningen för det hade ju hugg. Ja, jag gjorde det. Men alltså det här med att, för jag vill gärna känna med jiggen hur den liksom dansar fram och hoppar fram på botten. Men jag är inte riktigt inne i det. Och jag vet inte exakt vart det är man ska fiska. Så jag hoppas att jag har lärt mig ett och annat när den här dagen är slut. Ja, men kontakt första kastet. Det är en bra start. Det är en riktigt bra start där. Kanske är något på spåren redan direkt här. Där har du den! Nej! Aj, nej! Nej! Krok i armen! Rätt i armen! Jeez! Aj. Det är lugnt. Det var så lite så, men ändå. Vad förvånad du blir. Chris Clef. Det är livsfarliga jiggar det här. Nej! Chris, ja, han har ju fått en nu. Nitat sig själv liksom. Det är en bra... Drawn first blood också. Det är första blodet. Aj då. Vad är det med mig att blöda? Men jag känner att du självförtroende nu då? Ja, men nu har jag ju självförtroende. Gud. Det känns också som en bra dag, men då vet man. Jag ska inte jinxa det heller. Nu kör vi kör bara på, så får vi se om det kommer igen. Men den där ska upp. Åh, jag har den! Jag har den! Har den? Hade. Men vad är det här? Alla har, men ingen... Nej, titta! Titta på jiggen! Nej, Tobbe! Titta på jiggen! Vi vet att Flatnose Mini fungerar i alla fall. Helt avsliten här. De har liksom tagit den och jag tycker jag ser lite liksom bitmärken här. Och det blir inte bara abborrar, det blir lite sådana skavsår. Men här är det liksom ett jack. Så jag tror det var gös. Ingen superstor. Jag tror inte det var nytt PB för Chris där. Dessutom om jag hade fått det så hade det inte giltats för hans PB. Men ändå, det är någonting på spåret här. Där! Vad har den? Jag har den! En liten borre. Efter många om och men här, tappade hugg och grejer, krokar i armar och allt möjligt där, så har jag fått första fisken i alla fall. Och det är en liten abborre, men det är ju ett nytt vatten, så det är ändå kul att se att första stället vi valde ut, det gav fisk.
Jag fick byta ner mig till en liten näddmask här. Monkey Ned. Det kan vara bra om de är tröga och sega. Och prova lite andra beten. Gå tillbaka igen. Tar vi en ny. Ja, jag har sett ett hugg och fått ett hugg i mig liksom. Men jag skulle vilja få upp en fisk med bara så att jag känner att det går till rätt håll. Fisk! Tobbe förbjuder mig att fiska med Ned nu för att jag pillar upp massa fiskar. Men jag får i alla fall fiska. Alltså. Yes. Chris som ska fånga. En gädda! En gädda! Jätteliten mini-gullig gädda fick jag. På mask. Ja, det här var gulligt. Vad de ska sprattla när de är små alltså. Flyger fisk liksom. Kul, jag har fått en gädda och en abborre. Men nu har jag blivit förbjuden att fiska med Ned. Så det blir flätna sen så jag får en större fisk. Där! Jag bytte till flätna, Tobbe. Det var inte masken. Är den gös, Edvin? Den gös. Jajamän! Oj. Första gösen. En fiskpinne. Men Tobbe, jag har dragit en Grand Slam helt plötsligt i båten. En Grand Slam. Jag fick en abborre, en liten gädda och en gös. Ja, det var ju över förväntan för min del så här fort i alla fall. Men nu verkar vi ju hitta ett ställe där det hugger lite gös. Där ser du, det var inte masken som gjorde det. Det var helt enkelt jag som gjorde det. Jag har haft lite flyt i det. Ja, det säger jag inte nej till. Jag har säkert bara tur. Men fisk får jag i alla fall. Kul. Så ser man tillbaka igen. Nu såg det som att du också fann gös. Ja, det var ju meningen att jag skulle få upp gös här, men nu tar Edvin upp dem. Så jag hoppas att det ligger fler stycken här. Men jag har ju fått några hugg i alla fall. Jag känner ju att de är här. Vi skulle ju hjälpa Chris, inte stjälpa Chris. Ta alla hans fisk, kommer till hans vatten och så tar vi upp all fisk så han inte kommer få något istället. Nej, jag får lugna mig lite nu. Jag är lite för het på potatisen här. Men när var du med i Idol? Var det 2017 eller 16 eller 18 eller vad var det? 17. Det var 17. Men hade du haft som dröm att börja liksom kunna jobba med det? Eller var det bara att du helt plötsligt sökte av Idol av ingen anledning och sen så... Nej, alltså nej. Där ja! Kom igen, det är en liten gädda. En gädda! En liten. Nu får ju du fika! Ja, nu får jag fika. Nu får jag äta. Ja, Chris drog första fisken här nu, men det är ju ingen skönsångfisk va? Alltså, den är inte tillräckligt stor för att den ska börja sjunga än, så att det är bara att kämpa vidare alltså. Jag har en liten fikagädda får vi kalla den för då. Den får gå tillbaks. Ja, nej, men när jag var yngre då var det ju verkligen så här. Det kändes som att skulle man lyckas, då skulle man vara med i Idol. Och då var det första gången jag sökte, det var faktiskt 2009. Men det var väl typ inte den första? Jo, men det finns inte dokumenterat någonstans. Jaha. Så jag gick inte ens vidare liksom från så här, de har ju en förjury. Sen 2010 då gick jag vidare till live, eller inte till livesändningen men till slutaudition eller vad det heter. Och sen åkte jag ut någon gång där när jag innan live blev av. Ja! Nej, där! Nej! Vad var det? Det var en asp! Var det en asp? Var det en asp? Det var en asp! Var det en asp? Ja, det var en asp! Är du säker? Ja! Det hade jag inte förväntat mig att det ska hugga en asp så här mitt på dagen på det här stället. Men jag hörde en historia om att faktiskt Chris, när han fiskade igår, fick en ganska skaplig asp. Så ja, vad hände egentligen igår? Ganska skapligt. Den vägde faktiskt 4,5 kilo. De blir ju inte mycket större kanske. Jag tror PB:t ligger någonstans runt 8 kanske. Och 5 kilo är ganska fint. Så den fick jag igår kväll. Den såg ut så här. 5,95 hoven, så jag ska väl väga den sen. Jag har bara fått asp en gång i livet och den vägde bara 1,8 kilo. Så den här tror jag var betydligt större. Det verkar gå mycket asp här. Och en asp på 4,5 kilo som Chris fick igår, alltså det hade varit drömmen. Vi kan aldrig höra klart din historia, alltså. Du kan få berätta den asdetaljerat. Vart var jag ens? Jag vet inte. Och sen 2 år senare, 2017, då fick jag ett mail ifrån en som jobbar på Idol, som jag är god vän med idag. Då skrev hon, skulle du vilja komma tillbaka och göra comeback? Och då svarade jag, nej tack, det är bra. Så jag ville inte riktigt, för jag orkade inte åka dit en gång till. Och då så sa hon, den här gången kommer det gå bra. Och då kände jag väl någonstans att jag kanske borde göra det en gång till. Chris Clefford, vinnare av Idol 2017! Stopp!
stopp! Årets julkalender är lika stor som förra året och om möjligt ännu bättre. Den går just nu att förboka och vi kommer som vanligt ha lucköppning på vår YouTube-kanal under hela december. Och vi längtar redan nu till att hänga med er varje dag fram till jul, från den 1 december då. Gå in på kanalgratis.se och förboka din kalender nu. God jul! Ta den! Titta. Jag fick en! Är det borre eller? Jag vet inte. Nej. En björkna. Nej. Jag har aldrig sett den på nära håll. Ja, en björkna. Inte ens Grand Slam, vi har dragit så här artkampen typ. Hur många arter kan få på 24 timmar med Chris Clefford istället? Och jag ansvarar för möttar och aspar och sån här björknor som jag fick. Men vad tänkte den när den högg på den där? Det finns inte en chans att han skulle kunna svälja den där. Det kan vara aggressiv bara. Du är för nära mig här, jag ska käka upp det här. Lite kul, men hej då med dig. Det måste ha PB-gös. Bjuden på middag och house tour hos Chris Clefford. Alltså det var ju inget jag hade räknat med. Så det här ska bli spännande att se här. Han bor ju väldigt fint vid vattnet här. Så det kan ju inte gå fel det här. Det blev ju ingen megagris just än. Men som tröstpris så tänker jag att ni kan plocka lite vildhallon på vägen hem. Så att det är bara att ta för er. Åh, vad fin hallon här. Det är ju riktigt, ja. Börjar bra. Bra förrätt här. Vi flyttade hit för 3 år sedan och jag har ju planer att bygga då en studio här, där den här lilla stugan står. Jag har inte fått tummen ur gjort än, men det ska bli så skönt att kunna jobba hemma. Jag är ett stort fan av att vara hemma. På tal om det, välkommen hem till mig. De har en gullehund här. Vad heter hon eller han? Han heter Koopa, precis som den bad guy i Super Mario. För att jag är nörd. Oj, vilka gösfiléer har fångat. De har vi inte fångat idag kan jag säga. Nej, men den här fångar jag faktiskt för 2 dagar sedan. Jag har tänkt att det ska bli lite parmesanmos med då stekt gös. Och sen brynt smör med sötmandel och kinesisk soja. Och en färnkålssallad med citron. Jag tror att det kan bli bra. Jag hoppas att pojkarna tycker om det. Det blev ju inget PD för mig riktigt, men jag tänker eftersom att du Tobias fick både störst och minst fisk så får du den finaste delen. Oj. Det är alltså ryggfiléerna som ligger där fint. Jag kan säga det är häftigt att jag tack vare fisket har träffat så många personer som jag annars inte hade träffat om jag inte hade fiskat. Jag kan fiska alla åldrar, alla yrkesgrupper och alla möjliga folk. Och hade jag inte börjat fiska hade jag aldrig smakat på Chris Cleffords egna gjorda gös. Vad fint sagt av dig. Tack Tobias. Jag hoppas nu att det är gott. Jag tycker att det ser bra ut och det känns bra eftersom att det är egenfångat. Det är alltid speciellt när man har fångat det själv. Så att hoppas det smakar. Tar vi första tuggen här då. Supergott. Väldigt bra saltat och bra kombinationer. Det gifter sig. Borde jag öppna restaurang här? Du borde öppna Cleffords restaurang. Okej, jag blir så glad när jag tycker om mat. Alltså när folk tycker om maten man har lagat. Det är fiskmäll liksom. Ja. Kul. Bra gjort. Nu hade det varit kul om jag hade fångat fisken idag, men... Det här är den första gitarren som jag började trubadura med. Den här fick jag i 20-årspresent av mina föräldrar. Oj. Du kunde ju spela... Jag kan spela. Jag kan visa vad jag kan spela. Ja. Jag kan spela gitarr faktiskt. Ja, kör. Men det var länge sedan jag gjorde det här. Du. Sen kan jag inte mer. Ja, precis. Men första i alla fall. Så, då är det liksom... Så, är det andra vändan. Fiskar, åker du ut och fiskar, en chans att andas in, andas ut.
Bommar du än? Ja, det var precis på uppgången. Det bygger upp inför något stort nu. Jag har det på gång, alltså fisken blir aktiv. Nu bara kommer kontakterna på löpande band här. Det är inte gädda. Det är nästan samma gädda. Det ser ut som det. Det måste vara samma gädda. Den är sjukt lik. Jag sa ju att det byggde upp inför något helt enormt stort. Det gjorde det kanske inte. Det blir inte så mycket större för mig kanske. Jag vet inte. Men det är ju en gädda. Så är det ju. Om man blir lycklig för det lilla. Men här får gå tillbaka. Snyggt jobbat Chris, alltså momentumet börjar komma nu. Alltså, du har snart jobbat upp för ett nytt PB, jag känner det. Du förtjänar det alldeles strax här. Men vad är det som du gillar så mycket med fiske? Det får mitt hjärta och min själ att må bra. Jag blir lugn, exalterad. Det är liksom allt en man eller en människa behöver ha. Förväntning, excitement, belöning. Och sen går man hem och sover gott. Eller så bommar man en drömfisk typ och hamnar på psykakuten. Nej. Nej. Men man kan ju tappa en drömfisk och må jättedåligt och vara jätteledsen väldigt länge innan man fångar en ny drömfisk då. Det är ju riskerna man får ta, men ofta går det bra och då mår man bara bra. Psykakuten. Ja, det här kan vara ett psykakuten när man väl är ute. Man blir ju galen när man inte kommer på något. Har ni, jag skrev, när jag la ut en gös, drog en snabb googling, då stod det att det hette pike perch. Du kan säga både pike, perch och sander. Men de flesta säger sander. Särskilt tyskar. Eller ska jag säga sander. Zander. Det var ju några tyskar här nyligen och fiskade. Och så skulle jag förklara att det fanns mycket gös runt den här ön. Alltså, do you know the fish sander? Han bara såg så här. Och så tittade jag upp det vad det heter på tyska. Och då heter det ju Zander. Alltså, och då sa jag, it's called a Zander. Och då bara, ja! Hur fan kan du inte höra när jag säger Zander? Zander. Ja! Helt sjukt alltså. Och jag har den! Ja, jag behöver inte prata engelska, men jag har den! I got one, how one. It's a beautiful small little sander! Ja, sander! Yes! Wow, det här tror jag, om vi ska följa upp den så blir det nog liksom en fiskpinne av den. Sjung nu ett ord för den kanske. Nej. Yeah! Vilken jiha sander. Jag ska välja, det är den minsta gös jag har sett i hela mitt liv. Jag tror jag hade sett det mindre. Har du inte det? Nej, det är den minsta gös jag har sett. Ja, men kan vi inte få lite mer än ett ord då? PB på minsta gös. Och nu sätter du mig på plats. Vad ska jag googla för någonting? Jag vet inte. Man ska ha hus, man ska ha Zanda. Då blir man glad. Ja, jag är glad nu. Man ska ha Zanda. Då blir jag superglad. Ja, förlåt era tyska, vi disserar lite här, men vi ska släppa en hyllning. Vi ska släppa i er favoritart, alla tyskar. Auf Wiedersehen. Nu när vi kört mycket med Flatus Mini och fiskat både gös och abborre och sådär, så tycker inte om att bita spö för mycket. Jag har hittat ett bra sådär allround-spö som heter Carolina Reaper, som är från 92-serien. Och det här spöet har en kastvikt på 5-21 gram med snabb aktion, och det gör att man kan nita dem ordentligt även om du skulle hugga på en stor gös som är hård i käften. Och rullen är nätt smidig från Capellan som heter VXM 700 i en 2000 storlek tillsammans med Berkley Sick Braid i 0,10 mm. Stor! Du, det här Tobbe! Tobbe! Shit! Kan han aspus? Jag vet inte. Tror du det är en stor gös? Tror du det? Men jag vet väl inte det. En gädda! Ja, okej då. Men jag fick ju måste bli... Ja, det var väldigt aspigt alltså när jag skulle in under båten. Hjärtattack! Kleine Hecht. Det betyder liten gädda på tyska. Är du lugn här? Sommargäddor är alltid så glupska och så arga, men vi bara tar dem över. Titta här, titta! Ja, jag ser. Ser ni? Det här är jiggen. Flatus Mini sticker ut ur käften. Men jag tror att det är största fisken för dagen. Men den är inte PB för någon här i båten, så den får bara i igen. Lukta. Ja, sommargäddor luktar. Den luktar sommargädda.
Och en speciell doft som inte luktar gott. Där gjorde den efter. Den efter. Där! Åh! Hallå! Ja, nu H! Emil H! Kom igen nu då! Sitt nu! Jag tar den. Titta! Seriöst! Titta! Ta lugnt. Jajamän! Ta den! Ja! Äntligen! Gud! Kom igen! Ja men det ser bra ut. Den ser bra ut. Jag älskar gös, kom igen! Men Kanske inte var PB, men, Nej, det tror men det är jag inte största gösen idag. ja, men det är gött med en gös. Jag var tvungen att ta fram lite live-ekolod här sista tiden här som vi har på den här sjön. För att verkligen öka chanserna att få en. Och det fick vi ju. De är otroligt sega idag måste jag säga. De är inte intresserade av någonting riktigt. De är lite fisk. Ja, men Ja. bortskämda idag. Det ska de veta. Jag kan lyfta in den här. Ska vi kolla på den? Här kan du ta. Järgreppet. Jag ska se. Det är fin. Ja. Men vad skulle det här kunna vara? Det här är ju liksom... Alltså, Men 1,3, 1,4. Den är ganska smal. Den var tjock, kan det varit betydligt mer. Men ja, men när vi fick en gös. jag har fått störst gös. Grattis! Tack, snyggt. Du får gå tillbaks. Gå och skvallra till alla dina göspolare som är större. Kanske inte blev något PB, men det är ju inte där det handlar om. Utan för mig handlar ju fiske om gemenskap och historierna man skapar. Så jag känner mig otroligt nöjd med dessa fina killar. Det skulle ju bli en sång om quizfången och personbästa, men nu tänker jag så här. Det får bli en liten tröstsång istället, och ja, den här sången då måste göra att vi sjunger upp fisken i framtiden istället då för oss. Men då får jag väl sjunga hur jag känner. Ja, det får du göra. Ingen förstår hur dåligt jag mår. Nej, jag skojar. Du sa att du hade haft det bra med oss. Jag har haft det jättebra. Men jag lovar att det får bli en sång om jag fångar ett PB i framtiden. Då får det bli en ordentlig sång. Tack så mycket. Om ni vill se fler sådana här liknande videor, glöm inte gilla och prenumerera, så ses vi i nästa video. Tja! Nu blir det bortklippta scener. Yes. Ja, men tjena, kul att träffas, det är bra. Det blir alltid så. Kul att få vara här. Nej, det är jag som bor här. Jag är sämst. Ja, men då är det ju dags för lite house tour hos Cliffs. Nu kom det. Cliffs och Cliffs. För du förstör bilden, Edvin. Kommer springande där. Så det här verkar ju vara jag kan inte säga. Så det här verkar vara fan. Asbest i Ja. vattnet eller? Jag tror det.